och stel ut. Jag vill stoppa in fingrarna i hans hårbotten och liksom rufsa till. Och sen vill jag kasta färg på honom, men det kanske vore oförskämt. Melodi nummer 4. Petr Elfimov med Eyes That Never Lie för Vitryssland. Fastnade i tröjan sådär. Nu tätnar luften i vårt bås för nu.